Då tog jag standet till USA avvisningen med 1-0 genom nummer 25 med William Nydahl utan assist. Yeah.
där vi reducerade hemmalaget genom nummer 9, Morgan Anderberg. Och sist vi alltid har kommit in. Thank you.
styrelse, den nya ledningen i SOS, som ser ut att kvällstyrsta till nummer 18 från Nordanlandsbund. Thank you.
spelar Dabas Värde av en utvisning. Nummer 15 Felix Olsson får en enhetare för interferens. Thank you.
Och där var matchen slut. Den slutade som ni ser 3-2 till Värmdö. Vi tackar gästande Tyresö och hemmalaget för en väl genomförd match. Sportstatistiken slutade 10-6 andra perioden till Värmdö fördel.